fan vad gott det är med äggakakan då alltså. Visste du det att, att ägg, det är ju hönans mens ju. Så jävla äcklig som äter äggakakor. Nå, det är hönans mens. Det är fan som om du skulle sätta dig och suga på mossans tamponger ju. Det är ju inte äckligt än något annat. Det är ju blod i nästan allt. Tänk dig själv. En blodkorv. Och sen lakrits, så där är det ju gjort av råttblod. De har stora fabriker med råttor. De bara tar ut blodet och så gör de lakrits av det. Fan, vad äckligt är det? Vadå, är det råttblod i lakrits? Är det det? Men på tal om blod. Det är klart. Så sket jag. Så jävla blodkorv. Så jävla stor var den. Vad fan så här stor var den? Jo, hela rövhålet var bara på att blöda. Fy fan. Så jävla kul var den. Fan vad det gjorde skitont. Jag var i affären. Tjockenick skulle köpa ut limstift för mig. När jag träffade honom. Och sa han, vi har inte sett honom. På lekan eller på grönan eller någonting. Så sa han att han varit hemma två dagar. Och honkat. Han hade spammat upp ett helt cyklop. Fattar du? Han hade spammat upp ett helt jävla cyklop. Ja, men egentligen så inte det så jävla mycket. För att fassan han gjorde lumpen. Då så var det han och tre lumpapolare. Och de spammade upp en hel jävla bil. Det var en gammal Saab. Det var majorens Saab. Och majoren var på semester. Och på de där gamla Saaberna runda så finns det en liten lucka där uppe. Så de stod där varenda jävla dag och runkade. Hela veckan. Och sen så hade de spammat upp hela bilen. Och då kommer majorskan. Öppnar dörren. Får sperma över hela sig. Så hon lägger benen på ryggen och bara pinnar därifrån. Jävla äckligt var det. Så jävla äckligt. Fy fan. Det kanske är bra för att vara någon i hans ålder. Tjockenick är inte så jävla gammal ändå. Man ska ju börja någonstans. Fortfarande det är din farsa. Bär man upp saker fortfarande? Men, han är ju fyllerist nu så han har inte tid med sånt. Nej. Men han är jävligt bra på det där med fruntimmer. För att... Han säger det, att hade han fått en spänn för varenda fruntimme han har vägrat, då skulle han varit miljonär idag. Fy fan! Men han skulle i alla fall haft en hundring. Fy fan, 100 spänn. Han hade kunnat köpa alla supersalta på kiosken i alla bullarna. Nej, det här vet han inte. Jag är jävligt på fruntimme, säger jag. Min farsa är så fyrigt. Men han är så jävla full så han... Han pissar på sig och sånt. Jag kom ihåg på nyårsafton. När jag var liten här med hemma. Det var han och hans polare där. Och de var så jävla fulla så de kunde inte ställa sig upp. Så jag var 3 år. Jag fick blanda groggarna åt dem. Så jävla fulla var de. Så jävla härligt. Men vet du vad? När jag var på landet. Så var det jag och en kille som bor där. Vi gick till, vi hittade en bonnagård. Och där så smög vi upp på loftet. Vet du vad vi hittade där? Där låg en filt och en förpackning brun farin. Så man visste ju vad de hade hållit på med där ju. Vad hade man gjort? Jag gissar. Vad är farin? Jag snackade med farsan när han var hemma sist. Han sa det att när man är liten då är det bara slöseri med pengar och köpa sprit. Så man kan lika gärna köpa lim och sniffa. Så man blir yr av det också. Så att, det var därför jag bad Tjockenick köpa ut limstift. Fan vad bra.
kan ju testa, alltså. Jag vet, det är jävligt farligt. Men alltså, man kan bli jävligt sjuk. Men man kan inte dö. Alltså. Men vill du testa lim eller? Ja, vad fan. Man kan ju lika gärna inte prova, eller? Man är ju lika bra att prova. Ja, det är ju vadå. Man kan ju inte dö. Men vi testar. Se om man blir yr. Men kolla, mitt kolla, det heter Pritt. Det heter fan Pritt. Det är precis som Pitt ju. Det är som det skulle heta Pitt för fan. Vad var roligt. Fan vad bra. Kolla här mitt liv. Det heter fan Pritt. Det är precis som Pitt ju. Det heter fan Pitt. Det heter Pitt. Ja, fan, det är så Pitt, fy fan vad roligt. Fy fan vad bra. Det heter Pitt, alltså. Pitt, fast Pitt liksom. Fy fan vad bra. Det heter nästan Pitt. Och mitt, kolla, det heter limstift. Stift, det låter ju precis som fitta. Liksom Pitt och fitta. Fy fan vad bra. Fy fan vad bra.